Passion och engagemang är två ord som passar väl in på vår söndagsgäst, som ju per har längtat efter. Ja, jag också, såklart. Hela ja. morgonen. Erkänd det nu. Ja, men absolut. Ja. Vill du säga god morgon? God morgon, Lena. André. God morgon. Hur mår du? Jo, tack. Det är bra. Det, mm. det känns väldigt tidigt på söndagsmorgonen, men så inser jag att det är inte så tidigt, kanske. Nej, det är inte plåkat längre. Nej. När brukar du gå upp på söndag. Morgon, då? <laughs> 11. Det beror, på, det beror på hur lördagskvällen var. <laughs> mm. Det här med passionen... Mm. Om du skulle beskriva för någon som inte lever ditt liv vad passion innebär för dig, hur låter det då? Passion... Ja, ett riktat intresse till någonting som utvecklar sig till en passion som, som jag har för mitt yrke. Det skulle jag vilja säga. Det, att man kan vara passionerad och engagerad i någonting för att någonting man... Man brinner för det, för om man nu inte pratar om en sexuell relation. Då. det är någonting annat. <laughs> ja, just det. Okay. Mm. Hur känner du då för ditt yrke, som du är så passionerad? Ja, jag, jag tänker ofta så där, jag vet inte vad skulle man ha gjort om man inte hade hittat eller om man inte hade kommit i kontakt med... Eh, jag sökte som ung och jag tänkte att jag kanske skulle bli musiker. Och jag, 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 jag tänkte allt möjligt. Men, mm. Och sen så snubblade jag över av en tillfällighet faktiskt och, och kände igen mig. på en gång. Det var som en kulturchock. Och jag, förstod inte, på en jag förstod inte vad Jag de på med. här inne. Det var väldigt så här speciell, eh, det är en väldigt speciell teaterform, Grotowski-träning. Det var en polsk teaterman som eh, jobbade väldigt fysiskt. Det närmar sig dans, akrobatik nästan som uttrycksform. Det låter som att det var rätt främmande för dig då? Totalt. Men jag blev så hänförd av de elever som höll på och jobbade. Jag satt en förmiddag och tittade. Jag kände bara, här måste jag vara. Mm. Så att det ett kärlek vid första ögonkastet. Sen hamnade jag ju in i en annan teaterform. Men det där var liksom min första kärlek. Mm. Och nu har kärleken sedan länge tagit dig till Dramaten. Du förbereds som mm. bäst inför Lars Norens uppsättning av Och i oss skuggorna. Mm. Och du ska få ta på dig Margareta Krots gamla mantel. Ja, berätta. en av ja. hennes mantlar. Precis. Ska... Ja, berätta vad det är för eh, roll. du ska Jag ska spela, spela Carlotta O'Neill, som är då hustru eh, i, i en i ordningen. Mm. Han sista, Eugene O'Neills sista hustru. Eh, som eh, jag läste någonstans om dem att de passade så bra ihop. Hon behövde någon att ta hand om och gå upp i. Och han behövde bli omhändertagen. Någon som skyddade honom. Så de, det, det passade perfekt. Så att, eh, hon är ju hans eh, ja, sekreterare, alltid all och sköter hans affärer, sköter om honom, sköter om hus eh, och håller folk borta, så att han ska ha arbetsro. Och det, det är hennes arbete. Det, det låter ju som en kvinna som ger upp det mesta för sin man. Jo, hon säger ju så. Hon klagar över det hela tiden att hon har fått ge upp sitt eget liv. På sätt och vis, säger hon. Men det är en otroligt tuff dam. Alltså. Hon är vä sätt. väldigt rolig, drastisk, grov. Jag tycker hon är väldigt rolig. Mm -hmm. och, hon, jag tror att det är x antal drinkar, så bortåt tredje akten blir hon det, Nu låter det som om det är en komedi, det här, men det, det, det kan man väl inte påstå. att Det är Det är en otroligt... Eh, vad ska man säga? tragisk familjesituation egentligen som utspelar sig framför våra ögon. Väldigt dysfunktionell, va? Ja, familjen är ju inte... det man säger en, Toppenharmonisk familj. kan man inte påstå. Det, det, det är Eugenes tidigare två söner som kommer på besök i pjäsen. Så att det, det är mellan de här fyra och Saki, den japanska betjänten, som pjäsen nu spelar sig. Kan man säga att den här pjäsen ändå vill lära oss någonting? med tanke på den mörka sidan? Men sen så finns det ändå den här krutgumman. Ja, jag, jag vet aldrig vad man, vad man tänker. Liksom att man ska... Eller ta med sig, sig nånting. Det är väldigt svårt att sätta fingret på. Vi, vi, vi ska som bäst börja repetera efter sommaren igen på tisdag. Men det är väl ofta så att man, när man ser nån konstform som, som drabbar en på något sätt –så har det väl nånting med ens eget liv att göra. Så att, eh, det är säkert många människor som sitter i publiken som har eh, liknande och ännu värre familjer som de kommer ifrån. som man bara kan säga ja. Jag är inte ensam. Mm. låter i alla fall som du har tagit Carlotta till dig. Ja, just nu är det bara så otroligt mycket text som ska in i huvudet. Och Jag är så glad att få första gången i mitt liv få spela en mm. För En av de första stora upplevelserna på teater jag hade det var på Unga Klara när jag låg på Sveavägen och såg Underjordens leende av Lars Norén. Och det var som en chock. Och jag, jag förstod inte vad som hände med mig överhuvudtaget. Jag bara kom på jag satt och grät flera gånger. Och, och jag kom på att jag och gråter? och Jag förstod inte varför. Och, och, sen också personkrets som var sex timmar lång, som jag såg flera mm. gånger. som han har skrivit också. Så det, jag har sett ju allt av Norén. Men jag, det här är första gången jag får spela det, så jag är, jag är väldigt glad för det. Och Sen har vi en regissör, i Stubö, vår nya chef också som ska sätta upp presen som gör den väldigt modernt och lite oväntad ingång, tror jag. Det där är ju vad som kommer. Jag tänkte att vi ska titta på ett, en del av vad du har gjort tidigare. Jaha. Nämligen ett klipp från en av Wallanderfilmerna. Såhär såg det ut då. Jag förstår, jag skulle bara kunna få en sekund med dig. Ja, en sekund. Jo, som det är nu så kommer Martinsson att briefa mig i båda utredningarna. Men eh, sen skulle jag nog vilja att ni båda rapporterar till mig kontinuerligt. ja och om jag upptäcker något samband så talar jag om det för er, men då måste ju ni hålla mig uppdaterad. Men vi kan ju inte ringa det varje gång. Det, Henriksson, och varför vi visar just det här klippet, det är för att han har sagt en sak om det som är lite intressant. Han har sagt, hon lägger ner oerhört mycket i sitt jobb. Hon är både en trygghet och en överraskning, för ibland gör hon det oväntade. Det är ingen lunk, man kan bli avkastad. Vilket jag tycker är ett fantastiskt citat. Det är ju helt underbart! Det är väl roligt? Det är väl ja, typiskt Christer. Ja, man kan bli avkastad av honom. Jag vet inte vad han menar med det, men man kan bli avkastad av honom också. Men vi har, spelat så jätte, vi har gjort jättemånga filmer ihop och vi har spelat eh, En handelsresandes död mm. eh, på Dramaten för eh, ett par år sedan. Så att vi, vi, vi har spelat... Vad är det? det? måste vara 20 år. Du är lite trött på honom nu? Nej, jag blir aldrig. trött på honom. Nej, men det, jag vet inte riktigt vad han menar att man kan bli avkastad. Du kan ha spelat en PS 50 gånger. Och man, man, jag vet ju vad du ska säga, och du vet vad jag ska säga. Men det roliga är ju när man är helt närvarande i den här, på den här kvällen i situationen– att det händer saker. Man, det, har, det finns alltid ett dagsläge som man måste förhålla sig till. Och när någonting kommer oväntat eller med en lite annan timing. när det händer nya saker som gör att man plötsligt hör det för första gången. Det är, det är faktiskt otroligt. En sinnesnärvaro måste det ju vara? Ja, det, det mm. absolut. Men jag menar, Man kan ju då det, överraska varandra med att göra någonting på ett annat mm. sätt fast det är samma text vi tycker. Vi pratade om pension och engagemang i Nu har Vi ju rört pensionen. Jag Tänkte att vi går över till engagemanget. Du har varit styrelseledamot mm. i Barnfonden tidigare och nu mm. väldigt engagerad i bland annat Greenpeace. Mm. Och, och, statsmissionen. och statsmissionen. Ja, ja. Om vi börjar med Greenpeace, Var kommer det här engagemanget ifrån? Jag, blev, jag är ambassadör för Greenpeace idag. Jag blev kontaktad för flera år sedan och det var det angående Arktis kampanjen. Och eh, vi skulle... Sverige hade varit ordförande i Arktiska rådet. Är det min dotter som är ombord på den här nu? Oj, vet nog du vet du bättre än jag. Min dotter bordade en sån här oljerigg förra året. <laughs> ja, ja. Alla fall. <laughs> hur mår man då? Eh, man mår väldigt nervös som mamma. Jag är stolt ändå, men det var läskigt. Men hur som helst så var det angående att isarna öppnar sig mer och mer varje år. att Det blir mer och mer trafik. och att Man framförallt är ute efter olja och gas, och det är vatten som helt enkelt inte lämpar sig. för. Och då skulle vi, Sverige överlämnade ordförandeskapet i Kanada för ett par år sedan och då så samlade Greenpeace alla ursprungsbefolkningar runt hela Arktis i Kiruna två dagar innan Arktiska rådet skulle mötas. där uppe för att höra alla ursprungsbefolkningars representanter från du vet, Ryssland, Finland, Norge, Sverige, Island, Kanada, USA Danmark, då, mm. Grönland. Mm. Och det var omskakande historier som man fick höra från de här människorna. Hur det ser ut, hur det ser ut på marken med lä läckande pipelines Eh, oljesanden i, i Kanada, som det rinner ut floderna norrut som är tvåhövdade fiskar och sånt. där Det där vet vi inte. Vi pratar inte så högt om det. och Det tycker jag Greenpeace gör. De försöker ju med lobbyverksamhet och jobbar länge mot företag och regeringar. och så och sen Slutligen, när ingen lyssnar, så kanske de gör en aktion. Hoppar in på ett kärnkraftverk för att tala om att det här är inte är säkert. Längre, eller... du göra det själv? Jag är för gammal för det, men det kan min dotter syssla med. Hon gör du sånt. Inte var för gammal då. Kanske. Jag har ju vikt mitt liv åt andra saker. Men jag, jag kände att det var så roligt för några år sedan när jag blev uppringd av Först Barnfonden och frågade om jag, fick sitta i om jag ville sitta i styrelsen. Att... Jag hade precis tänkt... Jag har sysslat med mig själv så där hela mitt liv. Mm. Ibland kan man känna sig... Och oerhört trött på sig själv mm. som skådespelare. Att man, ja, kanske man, alltså, som kan människa man så, kan man inte bara ändra och bli mm. ny. Vad ger de man, här frågorna dig? Man, ja, men jag, jag tänkte jag, vara ute efter och, ja, jag längtade efter att göra nåt som handlade riktat inte inåt. Mm. Om mig. Och eh, det var fantastiskt roliga år med barnfonden först och var nere i Mal flera gånger och, och Det har varit väldigt viktiga frågor. Lena, du är ju vår sommargäst och alla sommargäster finns på vår Sverigekarta och ska få placera ut sig själv där de har ett chart som Ska vi gå upp och placera ut dig? Du ligger i Östersjön just nu. Jag ligger i Simmar i Östersjön. Ja, den må mår ju inte heller så jäkla bra så jag tar mig kvick därifrån och sen så åker jag en liten tur förbi Höga kusten, där jag kommer ifrån. Lite Kramfors? Ja, egentligen skulle jag kunna droppa den. där. Och då vill du flytta den någon annanstans Men jag, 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 jag åker liksom snarare... Lämnar landet, helt enkelt. <laughs> du drar. Jag drar. Vart ska Till vi? I Frankrike ska vi. Ja, Det är därför du kommer nu också. Var är Frankrike? Ja, eh, södra eh, Provence. Så jag, jag, eh, jag eh, har mitt sommarställe där nu jag var här med barnen för ett tag sedan och vi sa herregud det är Alltså det är nog bland de vackraste platserna. Jag, jag ska vet. faktiskt åka till Höga Kusten direkt efter sändning så jag hälsar Höga Kusten gör från det. Dig. gör det. Tack snälla Lena för att du kom hit och tack. ha en fantastisk sommar i Sverige eller i tack, Frankrike. Tack.